Ja, vi befinner oss i Ytteresse hos Östmans köttetillbehör, en firma som har verkat i 5 år. Och det här, nu är det höst och på hösten så startar ju jakt normalt med andjakt och älgjakt småningom. Det här, hur stort område täcker det här firman din ungefär, Ulf? Ja, om man säger från Orvas till det där Kokkola. Hän är Evijärvi, så är nog nasmåten inte med sig. Då kommer det sig att du har startat med den här verksamheten? Nej, jag började med att 83 så var jag intresserad av det här tävlingskyttet och så började vara med och tv då. Det var lite svårt att få fram grejerna här jag skulle ha, för det är lite speciellt. En vanlig jaktaffär har inte grejerna. Så då var det här jag försökte höra om jag får handen med vapen. Och för att jag var glömt intresserad av jägare har vi velat göra igår. Var det svårt att få det här tillståndet? Det var det nog. Det var många sorters läsare och tentas. Måste länsstyrelsen och tenta. Ja, det här, här omkring oss så har vi allihanda bössor av olika slag och pistoler. Om jag nu ska komma på idén att jag vill skaffa ett miniatyrgevär till exempel, hur går det rent praktiskt till? Ja, nej, först måste man till länsman och få ett köptillstånd. Och så är det nog bara att komma hit då. Och så har 60 dagar sedan länsman skriver ut ett köptillstånd. Så inom 60 dagar ska jag vara köpt till vapnet då. Så fort jag har stämplat och skrivit namnet på så gäller det som bärtillstånd. Men jag måste ju byta ut det innan man till viss tid så får det riktigt bärtillstånd. Ja, som licens på det. Ja. Då får folk i allmänhet eller blir någon förvägrad det här tillståndet? Ja. Jag känner inte till att någon ska vara förvägrad. Inte vanliga vapen, inte speciell vapen. Det kan de ju vara förvägrad. Men jaktvapen så får det nog om det är jägare. Mm. Men som väl är förent för nöjesskytte nu, eller att skjuta måls med, så går det förstås att få. Man behöver inte vara jägare för att få. Nej, det finns ju där JSF, där skytteföreningen, och era medlem där så får man vanligtvis få. På det vapen som man vill bli. Ja. Och det här pilbågarna och armborsten som du har här bakom oss. Är det någonting som folk använder i jakt nu? Det finns 4 här i byen som använder. Men här är inte många gånger där vi är i skogen med dem. Här är nog skjuta på gårdsplan med. Det är intressant i kött i det, för det smäller ju inte och du stör ju granna med. Men riktigt praktisk jakt så har det nog använt glömt lite. Det måste ju ändå vara ganska svårt att träffa med det. Ja, här är det ju mycket svårare med vapen, vanligt krutvapen så här. Men just med det här armborsten så är det ju förstås lite lättare. Ja, armborsten där är för att gå till både kika sikt och så här kan man jämföra med mina tygevär. Och här får man utan tillstånd? Här får man utan tillstånd, ja. Så här kanske är lite där ihåll i det här lagen. Det kan man nog tycka, för att det är ganska farliga vapen. Femt och F-säker är det ju. Ja. Håller folk på och laddar det här patronerna sig själva? Ja, för övningsköttet har det varit ganska pålärt att ladda. Du får mycket bättre precision i det där vapnet får du ju. För en fabriksladdare så har ju inte den rätta precisionen. För det kan skilja lite från buss till buss och och billigare var det. Mm. Och som skjuter mycket så det kostar det skjut idag. Och ett sådär älgevärspatron, vad kostar det? Den billigaste övningspatronen finns ju från 1,50. Men det är lite kvalitet på så är det där i utringmarkstutsi. Mm. Vad blir det kostar ungefär om man laddar själv? Det var då i mars. Så är det nog ganska billigt då. Eller bra mycket billigare. Ja. Och det här geväret som vi ser här nu, vad är det här för slag? Det här är tävlings
gevären 308. Det var älgkaliber i det. Han har lite speciell akkord just för att passa, utpassa för mig. Jag har ju mycket höga fötter än vanligt jakt. Ställbart kinstöd. Jo. Jag ska passa med det jag skjuter. Eller som jag tävlar med. Och det här säcken igenan. Här samlar upp pulsorna. Mm. Jag laddar upp all skott jag skjuter på tävlingar så tränar så andra. Laddar jag upp. Så vet jag att jag har det i hulsorna där jag får sätts. Annars kan jag få nade så. Det här kikan ser ju stor och våldsam ut. Hur många gånger förstorar det här? Jag har 24 gånger fast. Så här står faktiskt. Jo, verkligen. Men det här pipan ser ju så blank ut. Det här är rostfritt. Och här amerikansk kilen pipo. Normalt så är man ju van med att en bössa ska vara svart. Ja, men dagens läge om man får på några större tävlingar så hade nästan alla blanka. Det finns ju andra fabrikat förstås. Mm. Men här finsk tillverkar nog lås i här ticka. Kolvi tillverkar Järjland i nog. Det är ju ganska tung i vapen, här 5,5 kilo. En mm. gram mundi. Så här ligger starkare förstås i och med att det är så jättetung. Ja. Men som jaktvapen så är det kanske inte bra märktigt om heller förstås. Det är nog bra som jaktvapen om inte behöver gå och bära i. Ja, just det. Om man bara står på pass. Då är det bra att ha tunga vapen, men att ränna kring något långt. Ja, det blir gav med det här 5,5 kilo på rödji. Så här känner på nog. Nå det här, om vi ska se lite på det här till exempel. Ja, ett hagelgevärpump. Jag går 3 skott i en tutenbuss. Mm. Och jag har utbytbara tjockar här, så jag får så lång en tjock till. Och det här som ser ut som jag skulle ha något handtag på sidan, är det ungefär en liknande grej det här? Det är en halvautomat. Så det laddar om med gasomladdning. Det var lite tryck. Jo, just så. Det måste ju dra. Och en gång måste dra om. Mm. Det är bara lite tryck 3 gånger. Så då får du 3 harar på en. Ja. Det är behändigt förstås. Men varifrån kommer det här? Var är det tillverkat det här? Största den i dagens läge så italienska vapen. Det är Antoni Soli som jag säljer mest av. Och det finska ticka så har ju tillverkat i Italien Järjetå. Förr så var det ju ticka, var ju finsk, men nu är det italiensk. Ja, så här. Det är väldigt fin det här gravyren på det här. Just det här tävlingsköttet som du sysslar med så skulle vi kunna berätta lite om. Hur lång bana till exempel skjuter ni på? Det är 100 meter som vi skjuter både älgen och tjädern. Älgen så är 4 skott på stående älgfigur och 6 rörliga. Så är 10 skott på en serie. Och tjädern så är 5 skott liggande och 5 skott på frihande. Och det är samma avstånd på det här tjädern? Ja, det är 100 meter. Mm. En tjädern ser ju ganska liten ut på 100 meter förstås. Ja. Men om man har en kikare som förstorar, vad sa du, 24 gånger? 24 gånger gångens förstoring använder jag på båda. Har jag på det sätta bössor. Så då kommer det förstås ganska nära. Ja. Är det många som håller på med det här tv-verksamheten, Jari? Trakte. Ja, vi är nog ganska, ska jag säga, 10 aktiva riktigt så finns nog jag i Jakobstaneden. Ja, nu är jag med Jari Essi ja. Mm. Jag vill inte hålla på med det här. Tävlingskött. Ja. Jag klarar på de mindre tävlingar så får jag att jämna det med förstås. Men så är det vanligt lite större tävlingar så jag är nog ace med det. Mm. Nå, vad skulle du säga om det här jakt i allmänhet och intresse för det här bössor och pistoler? Tror du att det är något som är på kommande eller? Ja, då jag började jaga för 15 år sedan så jag var inte glömt i ja, det är skjuter vi fogar mot brännbacka och tidigt.
Men idag då är det nog med sig tid och det är ju roligt att se att det där intresset växer. Det är ju en njutning till att slippa ut i skogen och sitta och lyda av hunden gör där. Det diskuteras ju så har ju inte betydelse i dagens läge. Nej, förstås är det inte viktigast förstås att få någonting. Det får vara ut och skåda och att jämt få sin allting nytt nästan. Sett med sån naturen. Ja, förutom det här bössan så har du en massa andra tillbehör som du säljer. Du har kläder och... Ja, ryggsäckar och... han säger allt vad en jägare behöver ska finnas. Vad skulle vi kunna berätta om det här geväret som du håller i? Här är en älgbössa det här. Ja, det är ett gevär. Trina Lotto. Jo, lite grövre att kika på det här. Och det betyder att ha mycket ljuskänslor i skymningen. Hennes storing på det här har varit 3-9, men det syns betydligt skillnad, så han är varit synt. Då ser du mycket länge med det här. Faller henne eftersöker i naturligtiden. Det är då fordras jag att ha ljuskänsliga kikar. Det här är årets älgjakt. Är du med och jagar älgar? Ja, nu ska jag få med i år. Jag är med sedan 83 nu här. Nu får jag säkert i år. Hur många älgar har ni licens på? Ja, 150 älgar. Så här är en hel jord. Ja, hela kuddaga. Ja, 150 stycken här. Hel massa. Men det här... Vad tycker ni och vad tycker de här skogsägarna? Är det något som ökar fortfarande det här beståndet? Ja, skogsägare tycker jag är för mycket älgar i skogen. Det gör det ju. Men jag kan inte säga själv för jag är för lite ute och skadar i år. Men nu finns älgar. Men hur mycket finns så är det svårt. Det visar sig att vi börjar. Jo, det är klart. Det är svårt att säga exakt om det ökar eller minskar. Ja, det är nog. Vi har en viss invandring hit. Om jag har städd då så får vi ju mindre. Men om ni nöter 150 stycken årligen, hur lång tid har ni haft så där stora licenser? Ja, jag vet inte. För jag började ju jaga först 83. Och då hade jag ju det här rej för det här nating. Jag kan inte säga riktigt hur länge jag hade de stor licenser. Så inte. Tycks du ta slut i första taget inte? Nej, jag nog trodde att det nu tar det nog slut i veckan till 150, men likväl så är nog 150 nästa år. SE Luftgevärs 76-tion, vad är det för förening som har bildats? Det är nog en gammal förening. I Överby så var det ju långt för det, så jag kan inte riktigt säga. Men det var ju så det ska ut. Jag har tävlingar för med luftbussarna och för bra många år sedan så tog vi upp på nytt och där har vi köpt ny buss och så vi har ganska bra bussar och så vi kan vara skuttit på vintern och olika ställen. Det beror på att vi får vara som nu har vi byggt på Ytteres i Danslava det sista året. Vem kan vara med där? I princip all SI-boa kan vara med. Det är klart att ung pojkar kan ju inte vara för att he är ett vapen så det där. Men är föräldrar med så är det välkommen. Så det ska vara en alternativ sysselsättning. Ja. Övriga som finns. Vid sidan av läxläsningen förstås. Ja. Tävlingsverksamheten, vad har du haft för framgångar inom det här tävlingsverksamheten? Ja, det är nog alla valörer kan man säga. Det är ju bäst på FM jag var så här 15, det var första året. Och på FM-delta så är vi ungefär 300 i mängdklass. Men jag har nog varit i runt 150 första året. Och till 30 då. En av de bästa som jag tycker är distriktmästare var för par år sedan. Och hela svenska Österbotten. Och det här små tävlingar så har jag nog vunnit största delen.
Men 15, det är fem så här ju nog en aktningsvärd plats förstås. Ja, han får nog vara nöjd med.